2024 kommer till att vara ett viktigt år när det gäller cancervården. Bland annat med att vi har fått riktade medel som kommer till att stimulera möjligheten till att förbättra tillgängligheten och rehabilitering för våra cancerpatienter. De områden som är aktuella det är patologi, bilddiagnostik, rehabilitering och palliation. När det gäller patologi och bilddiagnostik är det ju för att vi ska kunna förbättra tillgängligheten och också kunna snabba på de standardiserade vårdförloppen. När det gäller rehabilitering och palliation är det ju för att kunna ge patienterna det stöd både på kort sikt men framförallt på lång sikt som gör att man ska kunna ha ett så bra liv som möjligt. Vem kan då söka de här medlen? Jo, det är ju naturligtvis verksamheterna. Men det är bra att man har en bred förankring och det vi tänker oss det är ju att tänka på möjligheten till nya arbetssätt, se också nya idéer som underlättar exempelvis undvika dubbelarbete men också kunna implementera idéer och goda exempel från andra håll. Det är viktigt att vi nu kommer igång och tar del av de här medlen och på cancercentrum.se kommer det finnas uppdaterad information hur ansökningarna ska gå till. Det är viktigt att ni redan nu tänker till vilka idéer eller initiativ kan vi ta med och söka.